Att det ska handla om vab-vård av barn, eller snarare om det faktum att vab-fusket har fördubblats sedan 2013. Bara i år så har vab-fuskande föräldrar tvingats betala tillbaka närmare 32 miljoner kronor till Försäkringskassan. Så välkommen till Niklas Löfgren och bara fråga, hur tänker du kring det här? Ja, jag blev ju förvånad själv när jag såg det här att det hade fördubblats eftersom vi tror inte att det har det, helt enkelt. Det man ser i våra siffror är att återkraven har fördubblats, det är helt riktigt. Men att missbruket på kort tid skulle ha fördubblats inom tillfällig föräldrapenning, det har vi inget belägg för överhuvudtaget. Så att visst, vi hittar mer i våra kontroller och det blir mer återkrav. Men vi tror nog att missbruket är ungefär på liknande nivå som det har varit tidigare. Varför tror ni det? Vi gör ju olika typer av kontroller och de där man bedömer om missbrukets storlek och omfattning, det gör vi genom slumpmässiga kontroller. Och då ser vi på utfallet av dem att det är ungefär som var. Alltså det är inte någon större skillnader än tidigare. Vad är det ni har blivit bättre på att hitta det fuskande som ändå finns? Vi har utvecklat, i och med att vi tog bort det här i vab-intyget som det heter, vi tog vi bort för några år sedan. Då lovade vi regeringen att vi skulle intensifiera och göra bättre kontroller än vad vi gjorde tidigare. Och då utvecklade vi det vi kallar för smarta kontroller. Och det är en typ av kontroll där vi liksom tar... Vi tittar på gamla ärenden där man ser där folk har missbrukat försäkringen förut. Vad hände i dem? Vad var det som karaktäriserade de ärendena? Mm. Så gör vi urval och så och kontrollerar lite mer i den typen av ärenden där risken för missbruk är större. Så man kan ta ett exempel, om vi säger att om man tittar på alla gamla ärenden så ser man att alla som fuskade, de kom från Göteborg. Ja, då kanske man ska ha lite större urval och kontrollera mot Göteborg, så att säga. Det var alltså bara ett exempel, ja. Väldigt viktigt att poängtera. Detta var inte någon sanningsbild, utan nej, bara ett exempel. Precis. Alla som fuskar kommer inte från Göteborg. Däremot så ser vi alltså på tre år så har återkraven då tredubblats. Just. Så att vi får mycket mer, större hit rate. Så det funkar liksom. Men det då undrar jag, så här, vad är det att vab-fuska? Ja, de vi riktar in oss på främst är de som har arbetat och sen dessutom begär ersättning. Så man tar ut dubbellön under vissa dagar, så att säga. Så det är de som missbrukar mest. Men då har jag en fråga. Man går till jobbet och får lön och sen så ringer man till Försäkringskassan och säger jag är hemma med vård av sjuk ja, barn. Ja. Men hur funkar det? Jag menar, vad gör man med barnen då? Ja, då har man dem på förskolan ändå. Ah. Mm. Så att, men då har ju vi kontroller så att vi ringer ju arbetsgivarna och frågar under den här perioden vilka dagar har den här personen arbetat. Och är det så då att vi upptäcker missbruk så i lägsta fall så blir det ju återkrav. Det är liksom det vanliga så där. Mm. Men har man gjort alltså, systematiskt över tid och så vi går ju tillbaka och tittar i gamla ärenden och så också då. Ja, då blir det ju böter eller det kan till och med bli fängelse om det är så att man systematiskt missbrukar försäkringen. Så. Mm. Och det här är ju det är jätteallvarligt på det sättet att det är viktigt för legitimiteten för försäkringen om vi säger att om vi ska betala in till den här försäkringen, mm, då vill vi veta också att folk sköter det här och inte cashar ut dubbellön någon annanstans. Ja, men att det går till de som behöver den. Ja, så det är väl rimligt. Men det är inte så att vab-fusket har fördubblats på kort tid, utan det... Men då ni tar jag har fördubblat tillbaka er kunskap att exakt hitta dem. Så är det. Vi tar tillbaka den. Man fångar dubbelt så många. Ja. Tack så mycket, Niklas. Tackar.